Studio Allsvenskan. Ja, det är bara så. Studio Allsvenskan har transformerats till Studio Allsvenskan har ju transformerats, blivit större, växt ur sin kostym. Det är gott som ni ser till Rom. Så är det. Och var står vi någonstans, Biro? Vi står på Piazza del Popolo som betyder Folkets torg. Det var här bland annat mellan kyrkorna och kunde ju då... Ska vi igen? Mycket svag promenadsträcka, återigen. Studio Allsvenskan har ju transformerats, ska man säga, bytt kostym. Nu är vi Studio Allsvenskan i Europa också. Och var står vi då? Vi står på Piazza del Popolo i centrala Rom, betyder Folkets torg. Det var här man stod bland annat i stora skalor och firade när Italien hade vunnit EM-guld förra året. Precis bakom oss här bodde Svennis under sin tid som Lazio-tränare. Kunde vidröra båda kyrkorna när han öppnade fönstret och drack sitt morgonkaffe. Och vi är ju här för att Big Nine har alltid de största matcherna från de största ligorna på lördagar oftast. Och Hugo, vad ska vi ta reda på? Nej, men vi ska ju ta reda på varför klubbarna är så stora. Vad är det som gör klubben? Upplevelsen, maten, kulturen. Allt det där är intressanta. Exakt. Supporterna. Precis. Ja. De där dörrarna som finns i alla klubbar ska vi ta upp och gå in, lysa och visa för er är ju då tanken. Så det är bara häng med. Häng med. Storleksmässigt är ju Lazio den mindre klubben i Rom. Och i många ögon så är man lillebror. Men stämmer det verkligen? Vi ska på Romderby för att ta reda på bland annat det. Men vi börjar med den svensk som gjort i särklass störst intryck av alla. Sven-Göran Eriksson har tränat både Roma och Lazio, men han har vunnit med Lazio. Och han om någon borde ju veta hur det är att vara påve i Rom. När du tänker tillbaka på din tid i Rom, vad minns du helst och mest? Ja, det är ju kärlek det. Om du spelar bra fotboll med Roma eller Lazio så är det ju, ja, allting är ju fantastiskt. Va? Du blir ju hyllad till skyarna. Alldeles för högt egentligen. Men så är det ju. Det finns liksom ingenting mitt emellan när det gäller det, hur populär du är. Ändra är det skit eller också är det uppe i himlen. Mm. Någonting mitt emellan, det är ointressant. Ja. Så du blir ju väldigt kritiserad, inte minst alla privata radiokanaler du har. Avslutningsvis då, Svennis, vilket lag håller du på när Roma Lazio, ärligt talat? Ja, jag är lite kluven där, men jag är nog kanske lite mer Lazio-fan än jag är Roma-fan. Ja. Före Sven-Göran Eriksson och även före Roma så fanns ju SS Lazio 1900. Var det 9 unga män som bildade klubben och man gjorde det precis i närheten av det här stället, nämligen har en stor skylt där. Så de dunkade upp på 100-årsjubileum, 100 år efter att de bildades på just den här platsen. Värt att notera att de även vann ligan med Sven-Göran Eriksson exakt då 100 år efter, nämligen 2000. Lazio som ju är, om man ska vara helt ärlig, det ska man ju vara den ursprungliga Romklubben, för när Roma bildades, som kanske liksom utifrån en lite större klubben 1927, så ville man få med sig alla klubbar runt om i Rom till en enda enhet för att kunna utmana med de stora klubbarna i norr, Juventus, Milan, Inter, som redan hade bildats ett antal år tidigare. Men Lazio stod emot hela den där grejen, vägrade införliva sig, fortsatte sin verksamhet som egen klubb, så därför har vi då två klubbar i Rom nu, Roma och Lazio. Buona memoria. Ah, sì, Grande Sven. Sven. Sì, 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 sì. Erik som visat att jag hade Svennis sms. Första frågan var ju så, han är närmare 70, så är det fortfarande damer ibland? I de centrala delarna av Rom så finns det kanske inte så många Lazio-hak. Så vill man ta reda på vilka supportrarna är och vad de tycker, så får man ta en taxi och ta sig en liten bit bort från de centrala turistmålen. På restaurang Algrotino del Laziale jobbar Enrico och hans fru Serena. Restaurangen har funnits i över 100 år och man är inne på 4:e generationen nu. Här inne finns det inga menyer. Här är det Enrico som styr. Ska vi åka och käka på en jävla Lazio-restaurang alltså? Ta bort jävlar, det klipper vi. Ja, vi ska åka och käka på en Lazio-restaurang. Nu ska jag kokettera med att jag känner Sven-Göran Eriksson, så kanske jag får en kaffe gratis. Du drar inte från att utnyttja, dra i trådar för att hela Italien är byggt på folk som drar i trådar. Jag bokade en taxi till grabbarna. Fatumor. Jag åt broccoli vid passati igår, det är jättegott. Man, det låter jättekonstigt, men det är broccoli som de steker upp i någon chili, olivolja grejer. Alltså det är så gott så att man fattar inte, vad är det för någonting? Är det så? Skeptisk. Ta hellre en Gorbis. Kommer vårat åk här då? Brålåk.
men... Oh! Birros kulinariska matresa genom Europa. Nej, fotbollens namn. I fotbollens namn. Just det, exakt. Ja, men nu är vi med. Den hade vi. Vi började ju den på vår pilot, kan vi säga. Ja. Som ingen har sett, men vi har ju sett. Och där var vi ju testade maten på Tele 2, va? Det var ju värdelöst. Det var som att tugga på någon gammal elefantpall. Man har hittat en djupt långt grävt någonstans. Brutalt elastisk och dålig. Jätteäckligt. Man är vidrast att äta i mitt liv. Intressant perspektiv vilket man har när man går in i det. På, när det är storleksmässigt ser man ju lillebror. Man har även odlat den lite grann som lillebror. Men man, jag tror att man är rätt bekväm med att vara lillebror. För man vill inte vara som storebror. Som är liksom lite sådär pösig och smilar upp sig inför turisterna. Lite så ser Lazio folk på Roma. Sen finns det den här lite offerkofta grejen som de odlar ibland. Att de är nästan glada när det går dåligt för Roma än att det går bra för Lazio. De är lite väl, en del är lite fixerade vid hur det går för Roma. Det är ju rätt mycket konstiga grejer också, måste man säga. Det här till exempel. Vad är det här för något? Den jävla 300 spänn för en... Det är det här jag menar som Lazio brukar göra sig lite roliga över. Att det är liksom massa... Det är svagt. Det är roligt att du säger det sådär också, som att liksom, men ska inte få honom att framstå som en idiot nu, men... Fan, vad blir hungrig nu alltså. Ja. Är det öppet då? Ja, 12:30. Det är svårt att äta dåligt idag. Det är som Svennis. Exakt, som Svennis har rätt. Är det stängt? Nej. Men... Är Kjus har du ju nu? Ja, har du ju Kjus, det är stängt idag. Va? Svagt. Nej, stäng. Sabato är Domenica Chiusa, va? Vi hoppar av ändå och går runt här. Ja, okej. Okay. Ja, det är jävligt. Det är jävligt. Ja. Fan, vad härligt. Vi var ju glad. Han är lite försiktig. Ja. Får vi filma? Ja. Får vi filma? No, you have to talk to my husband. 74 vann han ju den. Första gången. Sven. Jo, oh, där uppe är han ju. Ser du han? Där. Korrespondens med Sven Eriksson här. Vi har beställt och det finns inga menyer på det här stället. I Birros kulinariska matresa i fotbollens namn så går vi bara till ställen där killen här, då kan vända dem. Det är han som är menyn. What do you think about the game tomorrow? Men kolla här, vi ska se henne då. Vi har ju Sveriges. Jag tror aldrig jag sett Birro någonsin med ett par hela briller längre än ungefär 3 veckor. Kan också säga. Jag var i Parma för att träffa Thomas Brolin. Men slack in på ett ställe som serverade god mat. Det är Thomas Nordahl. Det var ju 3+. Okej. Bon appétit. Grazie mille. Hur det är så bra ut. Kolla på det. Bättre än Gorbys. Alltså det är ju som en hel... Jag vet inte vad det är liksom. Det är som en hel... Som ett växthus av krädd. Fan, man blir Kirchsteiger på det här alltså. Det är totalt, lukta själv om du är med den där så ni får känna liksom hur fan det är. Jag har fan med översyn med att de håller på fel lag. Nu kommer den. Det är alltså bara svartpeppar, ja. Lite pastavatten, ja. Och pecorinoost. Ja. Det här käkade romarna, men det handlar, för det är exakt. Billigt. Ja. De är ganska fattiga för. Exakt, bra. Den är alltså perfekt är det.
Det är sinnessjuk. Det här är den bästa ketchuppeppen alltså, jag har käkat. Det är käkat. Som enkelt alltså, det är pasta, svartpeppar och ost. Hur var din? Mycket god. Det är bra. Mycket god. Fick du precis själv? Ja, lite. Så det är lite sås, olja och tomatsås här. Och det blir slut på bröd. Och man ska ju liksom hoppa runt så man vägrar ha min tallrik. This is a carbonara in Sweden. Oh my god. She's eating it right now. No. Maybe it's good. No, but, no. No, no, no. Kartoffel eller mal. Yeah, I'm getting a cake. Jag har aldrig beställt. Jag har bara sagt det. Liksom, jag behöver inte ta så mycket beslut. Jag kommer mat framför hela tiden. Okay. Arigorino. Graziani. Ah, okay. Allora, alltså, den från champagne från 84 när Roma fick stryk. Det var det här jag menade i taxi. Att de är väldigt alltså, det här har vi det ultimata beviset. Att de är så fixerade. Det här är alltså en firar champagne. När Liverpool slog Roma i Europacupfinalen 84 på straffar. Då har han sparat den. Will you ever drink this? No. Här är han ju. Krögan själv. 100 viktiga personer. Lazialis. Ja. Så som jag förstår, om man kollar på framsidan. Det är mäktigt. Nummer 3. Ristoratore. Enrico. Ristoratore. Signor Eriksson. Nej, Eriksson. Questo è il numero di Svennis, no? In questo momento sì, però di solito al derby è parte un'altra favorita è una partita a sé. Non c'entra se uno è più forte e uno più debole. No. La squadra Roma. È un caos organizzato. Un caos, un po' organizzato. Un caos organizzato. Poi pratare lite om skillnaden mellan Roma Lazio. Lazio är bättre laget just nu, men att derby har sin egen logik. Man ser inga linjer i Romas spel och sen är det ett organiserat kaos. Under Mourinho då säger jag, ja, kaos. Lite organiserat. Grazie. Han försöker stänga av och inte gå in och läsa sporttidningarna i Italien så som man brukar göra annars. Det är bara du som att strö salt i såren. Så det undviker man. Sen har jag ju polare som är laziale och de ser ju till att höra av sig naturligtvis. Då bränner det till i telefonen med jävla ljus på bilderna på glada människor med Lazio-tröjor. Ganska äcklig färg i Lazio-tröjor. Obehaglig på något vis. Den här jävla örnen de har alltså. Jag fastnade vid flaskan, Roma-flaskan. Ja, det var ju det som var ju fantastiskt på alla sätt. När det plötsligt dundrar in en champagneflaska med Roma-emblem tänkte jag, vad fan, jag fick inte det gå ihop riktigt. Och så såg man ju att det var ju någon som hade låtit göra en fira champagne när Roma fick stryk på straffar mot Liverpool. I Rom för övrigt, i Europacupfinalen 1984. Den hade han då sparat naturligtvis. Det var det första han valde att visa ut av sina läsgrejer. Och så otroligt god mat och sköna. Kändes som man har varit där 100 gånger fast man aldrig varit där innan. Liksom. Nästa gång man kommer dit så blir man kallad vid förnamn och så får man 100 spänn rabatt. Det är så det funkar. Det där är den sjukaste jävla löpstil jag sett i hela mitt liv. Det där är alltså helt meningslöst. Du bränner ju inte en kalori på den där löpstilen. Nej. Vad fan ska vi springa kapp och säga till honom? Om du, alltså på riktigt. Är det inte höga knän? Nej men det spelar ingen roll. Alltså han är ju, det är ju meningslöst. Han går ju upp i vikt. Han kommer alltså väga mer när han kommer fram där. Ja, sorry. Han kommer gå upp i vikt och väga mer när han kommer fram. Det går inte heller. Ja, nu måste vi gå alltså. Nu är jag pinknödig.